Känns som man, Simon här, och välkomna till en liten, väldigt annorlunda video kan man säga. Men det är helt enkelt en liten commentary med ett förslag som jag har här, som jag har kommit på. Jag skulle gärna vilja höra era åsikter på det hela. Och det har ingenting med gameplay att göra, utan jag bara tog lite gameplay i bakgrunden. Jag är ledsen att det inte kom med något ljud, jag hade fel settings på min Aver Media. Men till nästa Xbox-video kommer jag fixa det. Ja, så som ni ser i bakgrunden så är det bara lite GTA där jag kör med Kevin, eller Flowstar XBL som han heter på Xbox, för han fick det random eller vad det var, jag vet inte riktigt. Och vi försöker bli lite jagade av polisen, bara köra runt. Men ja, det är inte så mycket om gameplayet, utan det är mer ett litet commentary här. En liten commentary om en liten plan som jag och några andra X-Forsare har kommit på. Vi skulle gärna vilja höra vad ni tycker, så... Ja, yeah, let's get right into it, så att säga. Nej, men vi hade tänkt att ha en liten CSGO-tournament. X4C står för den. Och vi har lite planer då, hur vi hade tänkt att ha det. Jag vill gärna höra era åsikter om det ens är lönt att ha det. Om ni vill ändra någonting. Om, ja, helt enkelt. Så jag hade tänkt berätta hur vi hade tänkt ha det. Okej. Okay. Så för ett tag sedan så hade några andra YouTubers en liten tournament. Det var nämligen Sampe V2 och Sappen PvP, jag tror jag det var. De två. Riktigt sköna killar också för den delen. Men ja, de hade en tournament och vi X4C var med och tävlade. Vi vann faktiskt hela tournamenten, vilket var riktigt kul. Men vi hade tänkt att ha en egen liten tournament då. Alltså en tournament är en turnering där massa lag samlas och möts, och till slut så är det ett lag som är bäst som vinner någonting. Eller i den tävlingen var det inget pris, men vi hade tänkt ha ett pris. Så jag tänkte att det är så här, att det kostar 50 kronor per lag att vara med. Och innan ni säger Simon gör det för pengarna, så nej, lugn. Det är så här att anledningen till att vi har valt att ta 50 kronor betalt per team är för att dels så hade det kommit in extremt många team som hade varit gratis. Och många hade varit väldigt oseriösa, till exempel att spelare inte hade kommit till matcherna och så vidare och så vidare. Och vi hade inte kunnat ta något pris heller, för jag hade tänkt så att vi har 16 lag, om vi får så många anmälningar såklart, det hade varit riktigt nice. Så har vi 16 lag då som ska tävla, och det blir 16 gånger 50, det blir 800 kronor som vi bör få in då. PayPal tar lite avgifter och sånt med, så ja. Så får vi in 800 kronor, och första priset blir 350 kronor och andra priset blir 100 kronor. Så det är 450 kronor som försvinner i prispengar bara. Och sen har vi lite serverkostnader och ja, annat. Så jag vill gärna höra vad ni tycker liksom om det. Och det hade då helt enkelt gått till så här att man kör CSGO på de vanliga mapsen. Dust 2, The Train, The Inferno, The Mirage. Ja, vilken är nu jag glömt. Ja, det är säkert någon. I alla fall så kör man där då brackets. Och ja, till slut så är det bara en som vinner. Allting kommer streamas på min Twitch-kanal då. Och twitch.tv/xsimonsigex. Men ja, jag hade faktiskt varit grymt taggad inför att göra det. Och det är många andra från X4C som är taggade för att göra det också. Så jag vill helt enkelt ha er feedback. Jag har gjort en liten straw poll som ligger i beskrivningen. Om ni tycker att det här låter bra så är det ett ja. Om ni tycker att det låter dåligt så är det ett nej. Så det är helt enkelt ja eller nej. Och självklart så har detta ingenting med Minecrafts videos att göra, utan detta var bara en liten random video. Hör era åsikter på vad ni tycker om det. Så allting kommer att streamas på min kanal, och det kommer att finnas videos efteråt. Och ja, vi ska försöka göra det så bra som möjligt med bra regler, och reglerna står då på vår hemsida. Jag gjorde en liten snabb hemsida, den, jag vet inte om det blir något av den, så får jag väl länka den i nästa video, nästa informationsvideo och sånt. Där kommer även stå tider och sånt och lite mer regler, men ja, vi har en del regler, det är ganska självklara regler då, inga fusk och så vidare. Och det är helt enkelt simpla regler. Och så tar vi en från varje lag som då är lagkapten, som vi kontaktar via Skype, som vi liksom ser till att alla okay, är ni okej med att köra på den här tiden och så. Så vi kommer planera alla matcher innan och ja, helt enkelt organisera allting väldigt, väldigt bra ska vi försöka. Och Reim och Jonas har väldigt bra koll på hur man hyr servrar och betalar för det och allt sånt. Så ja, vi kommer då hyra äkta servrar som vi betalar för, så vi har
server liksom, så det är säkert att vi har dem. Han har även väldigt bra koll på commands, och så ska vi försöka ha några kommentatorer, som jag får väl vara kommentator för, det är min stream trots allt. Och så kanske vi har någon annan som är lite bättre på CS än mig, typ Menzi kan vara med och berätta lite vad de gör och ja. Så jag tycker faktiskt att det låter riktigt nice. Jag vill gärna höra era åsikter, och jag vill gärna höra era åsikter på att brälla upp lite GTA på kanalen också, för det kommer snart till PC också, såg jag. Att det kommer en liten trailer här om veckan där de faktiskt berättar att det kommer nu till höst, och det är hur nice som helst, eller hur? Ja, men jag och Kevin har kört lite GTA idag. Bland annat spelar vi in den här lilla videon där vi bara kör runt lite. Så det är bara ett litet bakgrundsgameplay, för jag hade inget gameplay. Och ja, jag är ledsen att det inte är något ljud jag sa det innan förresten. Ja, men ja, vi har några minuter kvar, så ja, jag kan väl berätta. Jag är ledsen att det inte kom någon video igår. För jag vet inte riktigt varför det inte kom. Jag vaknade jädrigt sent om dagarna nu. Idag vaknade jag typ 4. Igår vaknade jag 4:30. Alltså jag sitter uppe till, så nu är klockan 3 på natten. Jag pratar lite tyst också för att min pappa inte ska vakna. Så förlåt för det. Men jag ska faktiskt försöka gå och lägga mig snart, så jag kommer upp tidigare. Och så att jag liksom får rätt på mitt liv. Ja, det. Men det är ju faktiskt sommar då. Det ska man njuta av det. Men ja, jag hade verkligen med att göra detta. Vi självklart kommer inte göra det imorgon eller idag när ni ser den här videon. Utan det krävs ganska lång planering. Vi måste få många anmälningar. Och ja, och betalningen sker via PayPal. Så det kommer finnas en hemsida. Ni går in där och så betalar ni in 50 kronor till ett PayPal-konto. Och sen så skickas ni till en sida där ni fyller i massa information om ert lag. Till exempel lagkapten och spelare, deras teamnamn och sånt. Så vi liksom ser att ingen fuskar och att alla spelare är samma. Så det kommer självklart vara så att om till exempel jag tävlar X4CS, så måste jag vara med på nästa match också. Man kan inte byta spelare i laget, för det hade blivit helt knasigt. Ja, så är det helt enkelt. Och ja, jag har cola här. Vill ni veta en jävligt konstig sak? Att idag när jag skulle ta ut en cola, så var det is i min cola här. Ja just det, jag köpte en kyl. Jag vet inte om jag berättat det för YouTube, men jag köpte en likadan kyl som Emil har. Riktigt nice, så tack Emil för att du gav mig tipset till att köpa en sån. Så, ja. Oh, jäklar, det är rätt så nice klipp från GTA faktiskt. Rätt så nice bil. Jag hade gärna velat streama lite nu på lovet. Som sagt, man har ju väldigt mycket tid och det känns som att jag bara sitter bort massa tid och liksom inte gör ett skit, men ja, streaming kommer jag göra. Kan jag streama lite GTA? Alltså GTA var riktigt kul. Det var mycket roligare än vad jag kommer ihåg det som. Så bara köra runt och så. Sen när GTA kommer till PC, så får vi se om jag kan göra någon serie på det. För PC-kvaliteten såg sick ut. Antagligen de har gjort trailern så att den ser bättre ut. Men det är ändå riktigt, riktigt nice. Riktigt nice kvalitet och jag är riktigt taggad. Alltså det är sjukt. Jag hatar dock att det kommer i höst när skolan och allting har börjat. Man vill liksom ha det ny, för det är ny det gäller. Men ja. Era åsikter på CSGO, har ni liksom några synpunkter, så lämna dem i kommentarerna. Någonting vi ska förbättra, någonting vi ska ta bort, någonting vi ska lägga till. Ja, bara era kommentarer. Vill ni vara med? Hade ni ställt upp, så är strawpollen i beskrivningen. Där dog jag. Hoppas ni har gillat videon. Skriv en kommentar, så ses vi imorgon. Hejdå!